på många olika områden för att livet, vardagslivet och även till helgen ska fungera bra för köpingsborna, att vi ska fungera bra för näringsliv och företagare. Och ja, då behöver man ju naturligtvis tänka på helheten, att hela kommunala och andra verksamheter ska kunna fungera. Vi vill jobba aktivt med att, och det har vi ju påbörjat också, att fått ännu bättre samarbete med näringslivet och företagandet i kommunen. Och det handlar ju om att vi ska få både behålla men också kunna utveckla näringslivet och arbetstillfällen i kommunen. Och det är ju grunden ändå för att vi också ska kunna satsa mer på välfärden. Tillsammans med andra aktörer så ska vi också kunna arbeta mycket med marknadsföring. Och marknadsföring syftar ju dels till att få fler att både vilja bo kvar men också att flytta till Köping. Ju fler invånare, då är det ju fler människor med många olika erfarenheter och som har många idéer med sig och sånt. Och det kan ju också i sin tur leda till att det startas nya företag och att det blir fler arbetstillfällen inom olika branscher. Och för att få fler boende så måste vi också se till att det finns bra bostäder och ska finnas möjlighet att bo i olika delar av kommunen och i olika typer av bostäder. Så näringsliv, boende, kommunikationer, det har ju alltid gått som en röd tråd genom Köpings historia, och den tråden vill vi fortsatt hålla i, och det handlar ju både om vägar, järnvägar och sjöfarten som är jätteviktiga för Köping och köpingsborna och för näringslivet. Så att det är sånt som vi hela tiden, även om vi inte, där kan vi ju långt ifrån styra allting själva, men vi kan påverka, och det gör vi ju både själva och tillsammans med andra så gott det går. Sen har vi ju kärnverksamheten, eller de som prioriterade verksamheterna, det är ju förskolan, skolan, vård och omsorg. Och här kommer vi ju fortsätta se till att det finns, att den finns att tillgå i tillräcklig utsträckning och att det håller en hög kvalitet. Så här kan vi säga då att ett av våra mätbara mål som vi vill gå ut med, det är att det ska vara i snitt max 5 barn per anställd i förskolan. Och inom äldreomsorgen eller för de äldre så ska det också vara möjligt att, om man så vill, bo tillsammans livet ut, alltså för makar och sambos. Skolan, där ska vi se till att alla elever får förutsättningar att kunna gå igenom utbildningen och lämna skolan med godkända betyg. Ja, sen är det ju som sagt helheten och alla de andra verksamheterna, att se till att det finns bra förutsättningar för en rik och aktiv fritid, att kulturlivet, föreningslivet ska stödjas och stöttas. Och, miljön i stort, alltså man tänker yttre miljön och sånt, aktiva fina miljöer, att det ska vara trivsamma, positiva mötesplatser och möjligheter till rekreation och koppling och aktiviteter, det är också viktigt för att helheten ska fungera. Det är ju viktigt att det finns gator och vägar och vatten i kranen och värme i elementen och sånt, för att man både ska kunna plugga och gå till arbetet och komma till och från jobbet och studier och vad man nu vill göra för någonting. En annan stort område som vi har lagt ner mycket tid och blivit allt viktigare de senare åren också, det är ju miljöarbetet, miljö- och klimatarbetet. Där vi ju har påbörjat energieffektiviseringar i våra fastigheter. Och där vi vill lägga ännu mer kraft på det här området framöver. Där har vi också ett mätbart mål då, att kommunens energianvändning ska från 1995 jämfört med 2014 ska ha minskat med minst 20%. Och vi ska också hamna på topp 30 i rankingen som Miljöaktuellt gör. Vi tror att vi kan åstadkomma också bra, ska vi säga, att vi kan också kan göra
intryck på när det gäller arbetsmarknaden, integration, boende och annat genom att ha med olika faktorer när det gäller upphandlingen, att göra smarta, kloka upphandlingar. Och naturligtvis, något som är förutsättning för allt det här, det är att se till att ha kontroll över den kommunala ekonomin. Och det är, som vi brukar säga, att det är inte för pengarnas egen skull, utan det är just för att kunna satsa på förskolan, skolan eller äldreomsorgen. Och för att se till att den kommunala verksamheten i sin helhet fungerar på ett bra sätt, då måste man ha kontroll över ekonomin. Och det har vi lyckats med hittills, och det kommer vi se till att lyckas med framöver också.